Nej! Vad händer? What the fuck? Ah! Sluta! Men gud, hoppa då för helvete! Du ska inte spela in mig! Bitch, jag bara... Gud, det var det någon. Helvete, vad var det där för något blått? Men, du ska inte titta upp i skogen! Oh, är det där monstret? Nej. Nej, skiten där. Skiten där! Kolla på kartan. Vilken jävla karta? Där. Vad är det för nu? Nu har du stängt in monstret. Men vart fan? Upp! Jag måste upp här. Upp, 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 upp! Hoppa, bitch! Hoppa! Är det där monstret? Nej. Men what the fuck? Vart är det? Se på den där triangeln som är där. Vilken triangel? Tryck på tvåan eller byt vapen. Ah, de slår ju på mig! Tryck på fyra. Ah, ah. Går det? Jag vet inte vad det är. Kan det vara för någon jävel? Nej, det där är på ditt lag. Jag ser ut där är monstret, där är monstret, där är det. Där spring monstret iväg. Men jag kan ju inte skjuta på den. Men du ska inte, du ska heala de andra. Du gör ingen skada. Men jag vet ju inte ens var Chile är. Typ tvåan. Jag gör mitt bästa. Åh, oh, där kom den andra gången! Han slog mig! Sprang ju bara förbi. Monster armor destroy. Men var så vill i helvete är de? Om du dubbeltryck på den här space-tangenten. Två gånger fort. Så att du får en boost. Oj, gud. Ja, den där healar du med. Den där healar. Om du skjuter på dina medspelare där, då healar du dem. Gud. Så skjut på dem nu. Jag gör ju det. Nice tracks on there. Jävla elak. Ah! Ah, nu är skogen. Det är bara monster överallt. Var är mina kompisar? Nej, jag finns bara inom vatten. Jag springer bara runt. De är jättelång. I stage 2. Är det bra eller dåligt? Dåligt. Han hon äter många mer monster. Ja. Nej, han får inte tillbaka liv. Ja, det är han i stage 2. Men vad i helvete är mina där, vänner? Skjut på den där nu. Du ser han lite din medspelare rakt fram. Men jag ser inte ens var han är. Höger. Ja, där. Skjut på han. Men jag gör ju det. Bra, så nu healar du han. Oj, oj. Oh, helvete. Vad händer nu? Så, ett monster är hos er. Oj, men, jag säger det också. Fuck me. Det var ett stressande spel. Vart är det helvete? Han är ju nere. Hjälp han. Ja, men jag gör ju det. Hjälp dem ju. Jag skjuter hela det.